Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och en videoserie som jag inte har gjort en uppföljare på väldigt länge. Jag snackar om jakten på cute sprays och jag tycker vi går in i Overwatch och kollar lite grann vad det finns för cute sprays. Achievements, det är damage som jag går in på. Vad var det? Kolla här. Genji, kill 4 enemies with a single use of Genji's Dragon Blade in quick and competitive. Jag är verkligen superdålig på Genji, så att kanske är omöjligt, men jag vill ändå testa det. Sen såg jag att vi faktiskt har ganska enkla Ash served up. Get a killing blow as Ash on an enemy knocked into the air by Bob in quick or competitive play. Så den tror jag vi kan fixa, kanske någon annan också. Så med det sagt så drar vi igång videon och hoppas att vi får ihop lite sprays. Jag älskar att Bob svettas här från själva cinematiken. Fantastisk sekvens. Fantastisk. Come on, Genji. Han blev slipad och dödad. Du behöver ult charge, du behöver den där Genji också bevisligen. Du får den inte. Cause he dead. Nu har vi Bob. Äntligen har vi Bob. Se om vi kan få... Nej! Dude, de körde trance. Hur ska vi få en kill då? Hej Torbjörn, där fick du. Du fick spö. Nej! Ja! Och Genji har Blade. No, he's dead. Nej! Jag missade Bobby! Bobby missade! Fast jag fick en kill, men det var inte det! Where are you at? Vi fick Widow! Ja, vi fick Widow! Och lite heals vill jag också få. Där! Zenyatta, fel sida av skulden, kompis! Så vi backar lite. Oh, han ska komma döda mig. Här, perfekt, nu kör vi. Nej, det skulle bli så bra. Han var låg. Åh. Oh. Tacklingen blev ändå. Ah, han hoppar ur vägen. Herre jösses, okej. Okay. Vad är det här för en liten ashing? Hon tog inte health packet. The chase is on. The chase is on. Oh oh. Alltså jag bara spammar nu. Jag bara hoppas på det bästa. Spammar. Och får ingenting! Need more damage. Need more damage? Who are you? Where did you come from? This is damage. This... Okay, we need more damage. Jag måste toucha. I'm actually touching. Nu kör vi. Knocka upp. Nej, han blev översprungen! Nej! Unluckers, you guys. Men min Bob fucking klutchade då. Min Bob klutchade, men det var inte det jag ville! Det var inte det jag ville! Pang! Sorry Reinhardt, I executed you. Dude, my doggy. Nej, är det deras tur att klutcha med en Bob? Oh my god. Nej! Nej! Han så och jäkla down, verkligen. Ramlar hela vägen ner. Är det en Bastion jag hör? Ey, chicken! Hihihi, baited chicken. This is Bob's payload.
This payload right there, it's Bob's payload. Doomfist! Doomfist, don't do me like that, Doomfist. Dude, när Doomfist har så jobbigt game, jag tycker synd om honom. Nej! Nej! Oj då, Widow. Den är till dig, Widow. Åh, oh, mig jobbar brinner också. Oh no. Oh no, Hidia. Åh, oh, jag satte eld på mig själv. Okej, okay, superaggressiv. Nej. Åh, oh, det gick inte. Kommer du ihåg vad vi sa? Vi sa att vi skulle gå aggressivt. Hur aggressivt? Ja, sjukt aggressivt. Creating space right now. Nej! Men slå Genji. Ja, eller skjuta honom i huvudet, det kan man också göra. Jag ville slå honom, men... Okej, jag behöver heals, team. Jag kommer dö när jag skickar ut min bomb. Jag måste skicka ut min bomb! Här har vi lite heal, 16 i HP. Upptäck mig inte, snälla. Ah, nej! Jag får käka dynamiten också. Alltså min bob poppar ju. Min bob poppar ju, men det är inte det den ska göra. Den ska slänga upp dem så att jag kan skjuta dem. Dynamita! Det här, vi fick en achievement! Short fuse, det var inte den vi var ute efter, men vi fick en spray, vi fick en achievement. Och får vi den andra i den här matchen också, då kommer det vara en legendarisk game här. Nu är man igång! Doomfist got shotgunned! Nej! Oh my god! Oh my god! Okay. Kanske att man går på en liten flankerino då? Nej! Vi missade den! Igen! Herregud! Det kanske bara, det är bäst att skicka in den rakt in i en klunga bara. Kom igen nu laget, stala det här. Det ser inte ut som vi kommer göra det, det ser inte ut som det. Kom igen, det krävs ett mirakel för att jag överhuvudtaget ska få ut min bomb här. Åh, 500 gånger döden. Men vi fick en achievement till slut, vi fick inte den som jag var i huvudsak var ute efter, vilket var att man skulle knocka upp och skjuta dem i luften. Det lyckades jag inte med, men jag fick den där long range. Vi ska kolla exakt vad det är för någonting. Achievements, damage, här. Short fuse. Kill an enemy by shooting ash dynamite from at least 30 meters away, quick and competitive. Den fick vi åtminstone. Så att vi fick ju belöning, vi fick en achievement, vi fick en spray. Så att jag är nöjd, även om det inte var den vi i huvudsak jagade. Så kom gärna med förslag på achievements, på spray som ni vill att jag försöker låsa upp. Så syns vi snart igen i en annan video. Toodles!